Okej, okay, varför vill jag att, vi ska, att ni ska titta på den, på spegel? Därför att den har någonting att göra med spegling och symmetri. Det är den som vi ska gå igenom idag. Okay. När vi pratar om spegling, till exempel här är i spegel. Ni har speglat, Ni har inte fuskat hoppas jag. Om min spegel är, om, min, om jag är här, var ligger min spegel? Bild. Spegelbild. Okej. Okay. Vart då? Ja, vad säger andra? Okej. Okay. Så vi har samma ställe ett, två, tre, fyra, fem. Så ett, två, tre, fyra, fem. Där är vår spegelbild. Okay? Så so, so när jag till exempel här eh, uh, Så. So, vi säger att de är lika långa egentligen. Lika långa, sådär. Nu är de lika långa. Hur många symmetrier har jag? Eller om man tänker hur många spegel kan jag sätta in så att jag, att jag får likadana? Mm. Nu ska jag berätta en gång till. Här är jag. Här är min spegelbild. Okay. Den här är min, då är de symmetri. De är exakt lika. De är lika långa från varandra, de är exakt lika och den här spegeln kallas vi för symmetrilinje. Nu har jag här nu ett H. Om jag skulle sätta in spegel emellan där Någonstans där. Var kan jag sätta in så att de blir lika? Den som jag ser från, från före och bakom spegel, är lika. Var kan jag sätta in symmetrilinjen? Var då? Oke, okay. kan okay. Har okay. är, är okay. kan juga ha tetehin, n-simetrinya, batane, oke, seseriat juga Har sama, dan dar pungten sama saxon dan pungten, oke, odan pungten sama saxon dan pungten, so dah nomer simetri ya, oke, so yang kan h n-simetrinya dar, oya kan h n Har okso oksa. So and figure kan ha eh, en figure kan ha två at eller ingenting eller mer än två simetri linjer. Okay, vi ska titta Hur många linjer Var, var ligger de? Var ligger de? Det är bara en, va? Den ska vara mittemellan. Inget mer. Jag får likadan. Båda två är V. Okay? So, mayroong mm -hmm. skula ha, n kwadrat na do. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, Okay. Kwadrat, at dan hara n kwadrat. Okay? Huwag mong simetri Var två, Var ligger de? Mitt emellan varandra. Okay. Finns det mer? Finns det mer? Dan boleh, and person saja. Proter hara, andoli senar. Oke, okay? but you're the andra? Oke, okay. kan man hadan Hardo, doh, pondresi dan okson. fira da simetri linknya. Oke. Okay. Om yuk sekolah ha en rectangle do. Formo simetri linya yag har. Yag kan ha. Ede. Ede. dan har. Do ada simetri. Eller hur? där också. Den är the symmetri. Finns mer då? So. Nej, tyvärr inte. Okay. Om um, vi skulle göra samma som, som, som kvadrat som, som Sheriff säger. Okay. Det måste vara den punkten. Den punkten ska vara samma sak som den punkten, va? Men det är inte det, va? Det måste vara där är punkten. Fattar ni? Den här är där. Men inte här. De är inte lika långa. De speglar inte varandra. Så det går inte med samma sak som kvadrat. Men kvadrat går bra. Kvadrat går bra därför att den här om vi tittar på den här då den punkten, är samma sak som den här punkten. Eller hur? Den punkten är samma sak som den där punkten. Så Det funkar med kvadrat, men inte med eh, rektangel. Okej okay. eh, Det är den som jag har för idag faktiskt. O nästa gång så går jag igenom, på torsdag så går jag igenom om um, krets och area Så so, ni får uh, titta på det nu då. See, var är er eran... So, var att, the board,